Under fredagen döptes prins Oscar i Slottskyrkan och över 400 gäster var inbjudna. Expressens modeexpert Emma Danielsson satte betyg på kreationerna. Det var mycket pasteller och ljusrosa. Anna Kinberg Batra fick fyra getingar av modeexperten. Spetsklänning, är väldigt snäv. Visar upp figuren verkligen på ett fint sätt, tycker jag. Fyra getingar gavs även till Ebba Burshtor och Ulla Löven. Ulla är ju jättesnyggt klädd, vilken härlig färgkombo. Hon satsar på en klarröd klänning. Som sig bör en sån här dag så var det prinsessorna som glänste lite extra. Prinsessan Sofia och prinsessan Madeleine fick full pott av modeexperten. Prinsessan Sofia bar en snäv ljusblå klänning från märket Antonio Berardi. och Klänningen kostar ungefär 9 000 kronor. Jag måste bara säga det, Sofia, alltså, wow, säger jag. Vad modern hon ser ut i sin ljusblå klänning. En väldigt spännande, ett väldigt spännande snitt på den, med lite cap-detalj i axlarna. Prinsessan Madeleine bar en krämfärgad klänning från Roxanda till ett värde av 19 000 kronor. Till det hade hon en lösare håruppsättning med en puderrosa blomma. Även Madeleine fick toppbetyg av modeexperten Emma Danielsson. Men Madeleine, vilken klänning! Man kunde nästan se hur lyxig den var.